Då sa en prästinna: tala till oss om bönen. Och han svarade och sa: ni ber er för tvivlan och nöd. Jag önskar ni kunde bedja också er lyckas fullhet och i tider av överflöd. Ty vad är bönen annat än ert jag som utvidgar sig i den levande eten? Och om det är till er tröst att ösa ert mörker ut i rymden, så är det också till välsignelse för er att låta ert hjärtas gryningsljus strömma dit ut. Och om ni endast kan gråta då er själ kallar till bön, så bör den sporra er, om än ni gråter, att ändå till slut träda in i bönen med ett leende. Då ni ber, höjer ni er för att i rymden möta de som ber i samma stund, och som ni kanske aldrig skulle möta annat än i bönen. Låt därför ert besök i det osynliga templet inte ha annat syfte än hänryckning och ljuv förening. Ty om ni inträder i templet endast för att bli bönhörda, får ni inget svar. Och går ni dit in för att förödmjuka er, kommer ni inte att upplyftas. Inte ens om ni inträder för att bedja om något gott för andra, ska ni bli bönhörda. Det är nog att ni inträder i det osynliga templet. Jag kan inte lära er att bedja med ord. Gud lyssnar inte till era ord, utom då han själv yttrar dem med era läppar. Jag kan heller inte lära er havens och skogarnas och bergens bön. Men ni som är födda av bergen och skogarna och haven kan finna deras bön i ert hjärta. Och om ni blott lyssnar i nattens stillhet, får ni höra dem säga i tystnaden: vår Gud, som är vårt bevingade jag, det är din vilja inom oss som vill. Det är din önskan inom oss som önskar. Det är din längtan inom oss som vill göra våra nätter, vilka är dina, till dagar som också är dina. Vi kan inte bedja dig om något, ty du känner våra behov innan de föds inom oss. Du är vårt behov, och genom att ge oss mer av dig ger du oss allt.